Hej igen! Nu är det film nummer 2 som handlar om A. Ali arbetar på apotek. Det är april. Här nere ser vi Ali. Här ser vi arbetar. Här ser vi apotek. Symbolen för apotek. Vi har sett att det är april. Och vi skrev med pennan A R I L. April. A R I L. April. Vi vet att mannen som arbetar heter Ali. Ali. Så vi skriver A L I. Ali. A L I. Ali. Vi läser igen. Vi har ju symbolen för att läsa. A L I. Ali. A R R B E B T A R tar arbetar. Nytt ord. På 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 A O på T E K tek. Apotek. Så nu tar vi penna. Nu skriver vi A L I. A L I. Ali. Vi ska ha ett mellanrum mellan orden. A R B E T T A R R arbetar. Ali arbetar. Det ser vi här. Att Ali arbetar. Han arbetar. Då tar vi mellanrum. P Å på. P Å på. Det var ett kort ord. 2 bokstäver bara. På. Mellanrum. A
E K apotek. Ali arbetar på apotek. Ali arbetar på apotek. Här har vi delat upp namnet Ali. Jag kan titta här. A L I A L I Ali. Vi delar upp dem. Ali Ali. Så vi skriver A på den första raden, Li Li. Ali Ali. Ar B B E B T A R tar T A R tar arbetar. Sen hade vi ett mellanrum, nytt ord. Ja, mellanrum mellan varje ord. Å P Å på. A P O på. T E K apotek. Här sätter vi alltid en punkt när det är slut på en mening. Ali arbetar på apotek. Punkt. Ali arbetar på apotek. Punkt. Så därför sätter vi en punkt. Här är det bara ord. Ord, inte en mening. Det är de här orden. Namn, Ali, arbetar, apotek. Ali, Ali, A, R, B, E, T, A, R, arbetar. A, P, O, T, E, K, apotek. Ali, Ali, arbetar, arbetar. Apotek, apotek. Pennan igen, vi skriver A, li, mellanrum, nytt ord, ar, B, B,
E. Tar. T-a-r. Tar. Tar. Arbetar. Ett nytt ord. A. O. Po. Tek. T-e-k. Apotek. Apotek. Då kommer det en fråga här. En fråga. En fråga slutar med frågetecken. Fråga. Fråga. Vem? Vem arbetar? Arbetar. På. Apotek. Apotek. Då ska vi svara. Fråga och svar. Vem arbetar på apotek? Vem? Jo, det är han. Det är han som jobbar på apotek. Han heter Ali. Han heter Ali. Vem är det? Vem? Jo, det är Ali. Det är det. Det är Ali. Punkt. Slut på meningen. Punkt. Det är Ali. Vem arbetar på apotek? Det är Ali. Det här är Ali. Han arbetar på apotek. Då är vi klara med 2 första arbetssidorna i häftet. Och nästa film handlar om vokalen E. E. Men det är nästa film. Så vi säger hej då till dess. Fortsätt jobba. Kom ihåg att ni ska både läsa och skriva. Hej då!